Ja, hej och välkomna till denna presentation som jag har valt att kalla Elefanten i styrelserummet. Och det är för att digitalisering är ju en stor fråga som är lite svår att hantera, men som är på allas agendor. Så min ambition är att ge en liten översikt av vad detta har för betydelse och hur man kan hantera det. Jag heter Ragnar Bergvik och jag leder ett kompetensområde som heter IT Governance här på PwC i Göteborg. Och i korta drag kan man väl säga att IT Governance är ett besvärligt sätt att förklara att vi hjälper företag som har utmaningar, ser möjligheter eller vill dra nytta av digitaliseringsfrågor. Om det så är systembyte, strategiska val, eller vad man nu är, vilken frågeställning man nu står framför. Och jag kan lova att det här blir en helt coronafri föreläsning. Så vi vet att digitaliseringen påverkas mycket av corona och att mycket av de trender som vi har sett tidigare och som vi kommer att peka ut i den här föreläsningen har fått en draghjälp av corona. Men vi kommer inte att gå in på det. Så någonting coronafritt idag i alla fall. Men vi börjar med lite självutvärdering. Och här vill jag att ni funderar på hur ser det ut i er organisation? Och hur ligger ni till på respektive dessa områden? Så första frågan då. Kunna förstå hur digitaliseringen påverkar samhället och individen. Nummer två. Kunna använda och förstå digitala verktyg och medier. Hur klarar ni och er organisation det? Har ni ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt till digital teknik? Och den sista, nummer fyra. Kunna lösa problem och omsätta idéer i handling på ett kreativt sätt med användning av digital teknik. Ja, hur är magkänslan? Har ni toppbetyg på alla dessa? Ja, i så fall så når ni upp till läroplanens krav för digitalisering inom grundskolan. Så har ni toppbetyg på dessa, ja, då är ni på nivå med en grundskoleelev. Så, bara för att ge lite perspektiv på hur jag har lagt upp den här föreläsningen. Så kan man säga att om vi har en skala från intressant till konkret, så börjar vi med lite allmänna observationer kring digitalisering och vad som driver den. Drar iväg det till lite vilda associationer och intressanta ämnen för vidare tanke och dialog. Och sen så avslutar vi med lite matnyttiga reflektioner och konkreta tankar kring hur man kan agera för att navigera i en allt mer digitaliserad värld. Så, då kör vi. Vi börjar med de breda penseldragen. Och så kan vi säga att det som är utmaningen med digitaliseringen, det är att det finns så väldigt mycket olika trebokstavsförkortningar, buzzwords, tekniker. Så det är omöjligt i stort sett att se skogen för alla träd. Det kommer kunder till oss och säger att ja, ska vi använda blockchain? Och då är frågan, ja, motfrågan blir ju, vad vill ni göra? Vad har ni för målsättningar? Så att man måste ha i åtanke att det är era målsättningar inom organisationen som ska driva vilken teknik man väljer och vilka teknikval man har behov för. Inte omvänt. Men bara för att sätta en grundsten på plats då. Att vi har ju två saker här. Digitisering är ju att man övergår från analog till digital form. Alla ni som har fyllt i ett formulär som är identiskt med det som ni fick hem i brevlådan förut, men på internet. Ni vet vad vi pratar om här. Och sen har vi digitalisering. Det är att man faktiskt utnyttjar den hävstång man får genom att ha en digital information och utnyttja den till att faktiskt komma
ett steg längre i sin utveckling än genom att bara göra samma sak men digitalt. Och om vi tittar på digitaliseringsvågen lite från mitt perspektiv så kan man väl säga att när jag började med sådana här frågor för närmare 15 år sedan, då var det ju en viss typ av branscher som var först ut. Det var ett av de första uppdrag jag gjorde inom digitala strategier var för ett försäkringsbolag. De hade konstaterat att i grannhuset så satt en bank som hade lanserat internetbank och fått väldigt stora effektiviseringseffekter av det. Då tyckte försäkringsbolaget, ja men vi gör ju ungefär samma saker. Hanterar mycket information, vi borde kunna dra nytta av det här. Och på den tiden så var det så att när man då gick in på den enda digitala tjänst som försäkringsbolaget hade, så gick man in där, fyllde i skadeanmälan bil, ett formulär som såg exakt ut som det som man tidigare fick med brevlådan. Och så tryckte man på skicka, då gick det med en e-post till en gemensam mailbox på skadaavdelningen. Där printade man ut det och så skannade man in det i en scanner så att det skulle komma in i rätt system. Nu så är det tydligt att alla branscher påverkas av digitaliseringen. Vi har kunder som är betongbolag. Vi har kunder som jobbar med fastigheter. Vi har tung industri där man tidigare inte riktigt sett någon applikation av digital teknik, men där det finns tydliga nyttor med idag. Om vi tittar då på vad är det som påverkar när en bransch digitaliseras, så är det typiskt. Hur gammal är industrin? Hur mycket fysiska tillgångar är det man utnyttjar? Och hur nära är man faktiskt användaren? Och om vi längst ut till ena sidan här så har vi ju information och kommunikation. Det är uppenbart att om vi pratar om informationsteknologi så är det informations- och kommunikationsområdet som är först ut. Men på andra sidan så har vi gruvbranschen. Vi har hotell, vi har lantbruk där det är betydligt trögare att komma igång med digitaliseringen. Och sen har vi en skala här emellan. Och det här är en illustration då av när vågen, digitaliseringsvågen, träffar de olika områdena. Men vad är det som då är drivkraften i digitalisering? Jo, det handlar ju egentligen om data. Och här är det fyra olika områden som samverkar till att vi ser den hävstång vi ser idag. Dels så är det ju naturligtvis då möjligheten att insamla information. Allt det är enormt mycket mer sensorer och informationsinhämtande enheter som finns idag. Och det finns överallt. Sen har vi sätt att kommunicera detta som i stort sett är gratis. Det kostar inte mycket extra att samla in den informationen till ett centralt ställe som man så att säga registrerar i en eller annan perifer enhet. Och så har vi naturligtvis datakraften. Vi har molntjänster, vi har möjligheten att via en webbshop skaffa ett datacenter. Så det är oerhört lätt att lagra stora mängder information och billigt att bearbeta den. Och sen så naturligtvis har vi en feedbackloop som gör att de konklusioner som man manuellt eller automatiskt kommer till när man bearbetar informationen, de kan man också utnyttja och få saker att reagera ute i verksamheten eller i sitt hem eller vad det nu är för applikation man pratar om. Och om vi då tittar på det här exemplet som då är från 2017. Så att 2017 så genererades det mer data än i hela mänsklighetens historia fram till dess. Så från de första kilskriftstavlorna fram till slutet på 2016. Den summan av information skapades i 2017.
Och det är inte så att det avtar, utan det är ju i stort sett en exponentiell eskalering här, där vi ser att detsamma gäller för 2018, för 2019, för 2020. Och det ska bli väldigt spännande att se hur länge det här kan fortsätta. Och vad driver det här då? Ja, vi har ju exponentiallagar i stil med Moores lag, där vi då har en kostnad för, per beräkningsenhet kan man säga, som i stort sett är spikrak. Och det här antalet transistorer fördubblas under en viss tidsperiod. Så att beräkningskapaciteten blir väldigt mycket billigare. Och vi har också att priset per sensor har ju minskat oerhört kraftigt. Att det är väldigt, idag väldigt billigt att placera en sensor någonstans. Och här ser vi att 2014 så var priset nere på $1.40 per sensor. Men sen så fortsatte ju naturligtvis kurvan därifrån. Så 2020 så antar man att det hamnar på mindre än 40 cent per sensor. Så att insamlandet och möjligheten att insamla all typ av information är ju oerhört mycket större. Mm. Och vad man också har börjat se är ju informationens värde. Den här klassiken är ju att informationen om dig som privatperson, som jag menar, vad är det värt att veta vad jag gillar för nyheter eller att jag tycker om en eller annan fritidsaktivitet eller vilka jag har vänner. Det är ingen information som jag har värdesatt. Nu har insikten börjat komma. Och de som var först ut och såg det här var ju naturligtvis de som idag är de stora, riktigt stora IT-jättarna. Men effekten av digitaliseringen, den börjar också synas i vår verklighet. Ett exempel från förra året var ju till exempel BR, Toys R Us, konkade. Hobbex, Kappahl, stänger butiker. Och det här är ju onekligen någonting som har fått en extra hävstång med tanke på den onämnbara utveckling som vi har sett i år. Och i USA så pratar man retail apocalypse. Att det går inte att konkurrera i fysiska kanaler längre. Men vi ser också andra intressanta tendenser som beror på detta. Och det är till exempel att i när man bygger nya kontorskomplex idag, så bygger man dem med garage där man medvetet designade för att man ska kunna konvertera garaget till någonting annat. För att med tanken att ja, men om 10-15 år så kommer man inte behöva parkera sin bil under sin arbetsdag, utan den kanske kör och parkerar någonstans utanför stan. Och jag hörde någon säga att i Göteborg så tänker man likadant när man bygger nya parkeringshus idag. Vad kan vi göra med den här efter att parkering är redundant? Och om man tittar på priserna för lokaler i stadskärnorna, till exempel affärslokaler som står tomma och så ser vi ett oerhört högt tryck istället i lageraffärerna. Att logistik och lager på attraktiva platser ökar i attraktivitet. Och vi ser också andra intressanta effekter. Är det någon som vet vad det här är? Jo, det här är ju en av världens största anläggningar för papper. Gruvans bruk. Och om man tittar på varför man bygger en jätte anläggning
som denna. Jag kanske ska nämna då att det här stora byggnaden vi ser här, det är alltså inte en byggnad, det är en produktionskedja med skal runt i stort sett. Jo, det är för att att göra en sån jätteinvestering i förpackningsmaterial, det är fullständigt logiskt när man ser att kartong, förpackningar till exempel e-handel växer så det knakar, samtidigt som tryckpapper till tidningar, framförallt då, till reklam i pappersform. Det är en mer eller mindre kollaps som har skett sedan 2012, 2013, 2014. Och om man ser till de som använder det pappret, hur går det för dem? Ja, här har vi ett strukturellt skifte i marknadsandelen för reklaminvesteringar. Där man ser att ungefär 2014, 2015 så gick digitala reklamkanaler om tryckta reklamkanaler i värde. Och 2019 så var prognosen då att 20% print, 57% digitalt. Och det här får ju lite intressanta konsekvenser. Här har vi en kulturartikel från Aftonbladet, juli 2019, där man säger att nyhetsmedier förlorar en halv miljard om året i annonspengar. Ny undersökning visar journalistikens kris i siffror. Men det som är intressant här, och som jag tycker att man ser allt oftare i sättet som det kommuniceras, som det uttrycks, jo, det är ju just det att man kopplar samman mediet, i det här fallet nyhetstidningarna då, där till exempel skribenten här är anställd, med journalistiken, alltså den samhällsfunktionen som hittills då, eller har använt nyhetsmedierna, alltså tidningarna, som arbetsgivare, som informationsbärare. Och den där kopplingen då är inte helt oproblematisk, men det är svårt att för de som sitter mitt i skiftet att se skillnaden mellan informationsbäraren och så att säga samhällsfunktionen. Vi ser ju sånt här då, som när kom ju 2019, länkskatten, där man säger att sökmotorer eller Facebook eller andra sociala medier måste betala en avgift varje gång de länkar till en nyhetsartikel som ligger på en digital tidningshemsida. Men vad får det här för effekt då? Jo, vilka konkurrerar man med egentligen? Och hur hanterar de det? Ja, vi har ju Spotify och Netflix till exempel, som har en helt annan affärsmodell och som då börjar göra sitt eget material. Netflix, som vi mycket väl vet, alla vi som har suttit hemma och tittat på Netflix-serier, ja, de anställer sina egna producenter och skribenter och gör sina egna produktioner. Spotify, varför ska de bara spela musik som någon annan producerar? Spotify går också nu in och anställer musiker för att skapa musik som kan spelas på Spotify. Och vi har såna här aktioner där man säger det att vi måste övergå från radio- och tv-avgiften till en public service-avgift som går via skatten. Och sen tendens där man ser att ingen vill titta på linjär tv på sin tv-apparat längre, utan den används till mycket annat. Är det därför relevant att beskatta tv-apparaten? Nej, vi måste agera för att se till att få in finansieringen på ett annat sätt. Och det här liknar lite den krisen. Har ni inte sett den här, där filmklippet ligger på YouTube, väldigt roligt. Handlar om dansbandsdöden, där dansbands musikförbundet
som då representerar dansbanden, föreslår att man ska införa en straffavgift på alla de uteställen som hellre vill spela skivor, så kallad disco, istället för att ha ett levande dansband då. Den nya tekniken har många fördelar men får inte utvecklas till ett alternativ till levande dansorkestrar. Ja, om vi funderar lite vidare på det här då. Så har vi ett citat här. The function of machine is to say work. Why not let the machine do the work and the men go and do something else? Här har vi ett exempel då på ett förslag till riksdagsbeslut om basinkomst. Där man motiverar med att förslaget med att det kommer inte finnas något arbete kvar att utföra. När maskinerna, det vill säga datorerna, har tagit över allting. Och det intressanta är att det här citatet då, det kommer från George Orwells Road to Wigan Pier 1937. Där han beskriver journalistiskt då, den situationen som han levde i kolgruvorna i mellankrigstiden i norra England. Så bekymret då var ju att, ja, men vad ska kolgruvarbetarna göra när maskinerna börjar effektivisera kolbrytningen? Det går inte omkring så jättemycket arbetslösa kolgruvarbetare i norra England längre. Och bekymret som vi ser nu och den diskussionen som har förts på senare år, den liknar väldigt mycket den som återspeglas då i den här mellankrigstiden. Ett av grundteoremen inom nationalekonomin, marknadsekonomin, är att alla aktörer har samma information och perfekt information på marknaden. Och det här är ju naturligtvis inte sant, men det är grundantagande. Men vad händer då när Prisjakt, Price Runner och andra prisjämförelsesajter gör att man i stort sett har perfekt information på marknaden? Är det så att det faktiskt kan påverka inflationen? Och hur går det då med stackars Stefan Ingves och hans jobb? När det enda han får räkna är som räkna med i sina inflationsberäkningar. Och har ett inflationsmål på 2%. Och det enda verktyget han har är en reporänta som inte verkar ge de effekterna. Är det så att det finns ett samband där? En möjlig observation. Det här var en intressant sak som kom upp här om året när jag satt och gjorde lite research. Och det handlar om dagens och morgondagens folkrörelser. Alltså Sveriges riksdag firar den allmänna rösträtten. Och man lyfter fram hur viktiga folkrörelserna är. Och de uttrycker en viss oro över att de faller i medlemsantal. Och kan det ha varit ett tecken på att det här liksom att gruppera sig på det sättet, att det är någonting som fungerade i det industriella samhället, men som kanske inte är riktigt lika relevant i ett informationssamhälle? Och här har vi från valet 2018 där SVT hade gjort en pussla ihop din egen regering övning. Där man kunde dra och släppa och se om man kunde få ihop en regering. Att det tar så lång tid att bilda en regering i ett sådant stabilt land som Sverige 2018. Kan det vara ett tecken på att vi är just i brytningstiden mellan ett industrisamhälle och ett informationssamhälle? Och att det är en utveckling som vi kommer att se mer av framöver? Och samtidigt så har vi ju sett de här rörelserna i liksom att bryta ner de klassiska nationsgränserna. Skottland har ju röstat
om härom året om att bli ett eget land. Och samma sak diskussion i Katalonien. Är det så att de stordriftsfördelarna som man hade av att vara en stor nation där man kunde centralisera administration, att effektiviseringen som man får ut i digitaliseringen och i administrationen, att den gör att vi skulle lika väl kunna vara ett eget land utan att det kostar mer än det smakar, så att säga. Så, då säger ni naturligtvis att nu får du minsann komma till saken. Vad är det du egentligen vill med alla de här spontana reflektionerna? Ja, låt oss komma till saken då. Digitala strategier. Här har vi ett exempel på en digital strategi. Paus om ni vill läsa. Ser ut precis som en digital strategi. Är det IKEAs? Eller är det kanske PVCs? Ja, sanningen är att det här är en digital strategi som har slumpats fram via en smart funktion på en hemsida. Så här är ett par digitala strategier om ni vill ha dem. Vill ni testa själv så har ni länken här nere i hörnet. Och det här visar just då utmaningen med att vi har någonting som är så pass ogreppbart så att man kan via en dator slumpa fram någonting som ser rimligt ut. Och ett skäl till att man hamnar här är just det att verksamhetsprocesserna och IT konvergerar och går inte att särskilja från varandra. Och det här har ju kommit olika långt i olika branscher. I en del branscher så har man fortfarande en IT-avdelning som är de som ansvarar för allt med IT. Och så gör man sitt på affärssidan. En del branscher är det helt integrerat. Och det här kan man säga är en tydlig indikator på vilken typ av bransch man är. Och vart på skalan, vågen som man ligger. Den som vi tittade på i början av presentationen. Så sen ser en standardmodell för IT-strategi ut för hos i PVC när vi jobbar med att stödja kunder. Så jag tänkte plocka lite bitar här och förklara hur man tänker, hur man kan komma igång med det arbetet. Så, lärdom nummer ett då. Se till att den digitala strategin är direkt kopplad till verksamhetens överordnade mål. Att vi har visionen, vi går ner till de konkreta aktiviteterna och ser till att det är inriktat mot målen. Det är inte så att man har en separat IT-strategi som är skild från verksamhetsstrategin. Där ska vi inte vara. Nästa punkt då. Vad är det här? Vi har Kodak, vi har Polaroid och vi har Hasselblad. Och för er som likt mig kommer ihåg filmrullarna och Polaroidkameran. Ska man säga att skälet till att jag har med dessa är att Kodak var tidigt ute med en digital bakstycke till kamera. Polaroid var också tidigare med forskning på digitala bilder och Hasselblad också. Kodak la ner det för att det konkurrerade med deras största affärsavdelning. Polaroid la ner det för att deras affärsidé var att mer eller mindre ge bort kameran och sälja filmen jättedyrt. Och Hasselblad konstaterar att nej, det är dålig bildkvalitet på digitala bilder. Det vill inte några fotografer ha i framtiden. Och inget av de här företagen överlevde. Hasselblad återuppstod naturligtvis när det köptes upp och efter konkursen och sådär. Men det var helt enkelt, man missade tåget. Och sen så har vi sådana här exempel där man har nya affärsmodeller då. Där man säger att Costco är ju så att säga ett grossist, en storköp i USA. Som säger det att ni betalar en fast årsavgift som medlemmar. Och det är den som är vår vinst. Resten av det vi säljer vi för inköpspris. Eller egenkostnad. Så man har en helt annan affärsmodell istället för att varje sak du plockar ner i varukorgen där vet att men här har de en marginal som de räknar på handlaren, så vet man att ja, men jag betalar det här
Det är min vinst. Man har en transparens i vad det kostar. Och Costco växer i USA så att det knakar om det. Man har sån här. Allt som ni säkert har hört om, WeWork. Där man säger att här kan ni hyra kontorsplats per månad. Men och ta det efter behov. Ni behöver inte skriva på ett långt avtal och så. Men sen så är det naturligtvis att WeWork visar sig vara en vanlig hyresvärd som drog på sig mycket långsiktiga kostnader och hade väldigt kortsiktiga intäkter och det har gått väldigt dåligt för dem. Men sättet att utmana de traditionella affärsmodellerna kommer vi säkert att se mer av även i den branschen. Så, låt inte en nuvarande affärsmodell hindra er från att se nya möjligheter. Bli inte en Kodak eller Polaroid som säger att nej, men det är inte sättet som vi gör affärer på. Vi struntar i det här. Mm. Här då. En favorit. Det här är ur Nokias årspresentation 2008. Där man säger att den här reviewen, Trusted Reviews, har sagt att det här är den perfekta telefonen. E71 är den slutgiltiga telefonen. Bättre än så här kommer det aldrig bli. Och den här presentationen kommer då alltså här. Q1 08. Där vi ser exemplet då från Nokias produkter. Som du säger, det här är vad vi kommer att jobba med framöver. Och grafen då är iPhones försäljning. Så man säger att nu har vi den perfekta telefonen och vi har produkten för framtiden. Och så missar man helt och hållet så att säga, det skiftet där informationen i enheten blir viktigare än enheten i sig. För vad man lyfter fram bland de här produkterna som man presenterar i sin produktion, det är ju att det är hållbart, lång batteritid, bra ljudkvalitet och liksom det är ingenjörsmässiga egenskaper. Alla vi som hade en iPhone 3 konstaterade att det är fruktansvärt dåligt ljud, ingen batteritid, men det har ingen betydelse för man lägger till en annan parameter som de här saknar. Så att här ser vi verkligen skiftet från liksom det ingenjörsdrivna till det liksom informationsdrivna. Och förra året så hade vi ju den här också. Då menar jag inte Dunkirk, men att Thomas Cook gjorde att England, eller Storbritannien, var tvungna att göra den största evakueringen av sina medborgare i fredstid från utlandet. Där man liksom, man har en affärsmodell där man har butiker på huvudgatan i engelska städer, men man kan inte konkurrera med den liksom digitala resan som resebranschen har genomgått. Så, låt inte era nuvarande styrkor bli era framtida svagheter. Det ni är bra på idag är förmodligen inte det som kommer att göra att ni lyckas imorgon. Och vad är det här då? Ja, jag kan inte ta några gissningar i det här formatet, men det är en tågtunnel i England. En av de första tågtunnelarna. Och vad man omedelbart kan se här är att den har ju en väldigt underlig form. Varför är den så hög, oval, äggformad? Jo, det har att göra med att de första ångloken hade väldigt höga skorstenar. Och då undrar ju ni naturligtvis, varför hade de första ångloken väldigt höga skorstenar? Jo, det var för att föraren satt naturligtvis på taket på den främsta vagnen. För att det gjorde man när man åkte häst och vagn. Och om man då inte hade en hög skorsten så fick ju lokföraren röken i ögonen. Och det vill man ju inte ha. Och därför var man tvungen att bygga höga tunnlar. Och här har vi ett annat exempel. Det är ett citat från en ledande chef i ett av de stora IT-företagen på 70-talet. Han sa att när jag undersökte ett kretskort i
en av våra produkter så såg jag vår organisationskarta. Och det här är någonting som jag har med mig i bakhuvudet. När jag kommer ut i en organisation och de visar mig en bild över så här ser vårt IT-system ut. Så här hänger det ihop. Då kan man se omedelbart på den kartan. Ja, okej, men här har vi försäljningsavdelningen, här har vi fabriken. Och det är väldigt tunna trådar som håller dem samman. Och precis den här observationen gör ju då att det är svårt för den typen av organisationer att samverka och ändra sig på ett effektivt sätt. Och det är för att man organiserar sig gärna enligt ett traditionellt arbetssätt. Man organiserar sig funktionellt. Säger att här har vi försäljningsavdelningen, här har vi marknadsföring, här har vi ekonomi. Och så har man sina processer och när man jobbar klart med det man ska göra och så kastar man det över häcken till nästa avdelning. Lite så, grovt förenklat. Medan för att få effekten av digitalisering så måste processen stå i fokus. Och man måste bryta ner de traditionella vägarna och väggarna i organisationen och ha vägar att säga att ja, men det här är det flödet som ska få det här resultatet. Och en intressant observation baserat på detta är ju det att vilka är det då som har mest problem med att navigera det här? Jo, det är kundservice. När man ringer till en kundserviceavdelning på valfritt företag och faktiskt får prata med en människa så är det alltid, ja, jag måste hitta rätt datasystem. Ja, kan du säga ditt personnummer igen? Sådär. Och det är en sån tydlig indikation på att kundservice då som måste förhålla sig till alla dessa stuprör är de som hamnar i kläm. Och det tenderar att vara så att de som inte har bra IT-stöd, ja, det är de som möter kunden. Alla som sysslar med saker internt, produktion, de är alldeles utmärkt IT-stöd. Ganska nöjda. Så. Tänk på att organisationen ska inte hindra er från att dra nytta av digitaliseringsmöjligheter. Och det här är en stor fälla och kanske en av de svåraste att hantera i organisationen. Ja, varför går IT-projekt fel då? Varför tänker man fel? Varför landar man fel? Jo, det här är vad vi kan göra idag. Det här är vad vi vill göra i framtiden. Baserat på våra målsättningar på verksamhetsnivå och organisationsnivå. Ja, så här ser våra affärsprocesser ut idag. De måste vi förändra på det här sättet för att kunna göra det som vi önskar göra i framtiden. Och för att de ska kunna fungera bra så har vi den här informationen. Vi måste komplettera med den här informationen för att kunna arbeta effektivare och uppnå det som vi önskar. Ja, och sen så behöver vi någon informationssystem. Det kan vara en papper och penna, en perm, kan också vara ett IT-applikationer. Om man säger att ja, men det här är informationsbäraren som ska ha den här informationen till den här processen. Vi behöver komplettera på det här sättet. Och sen så har man ju naturligtvis lite teknik och infrastruktur i botten som ska stödja det här. Men vad man tenderar att göra felet när man gör IT-projekt är att man säger att det här är affärsprocesserna som de ser ut idag. Det här är skillnaden. Det här är det vi ska göra i framtiden. Vi tillsätter ett projekt och så går vi direkt från affärsprocesserna idag, nytt IT-system, utan att tänka vad är det som vi faktiskt ska göra i framtiden, vad behöver vi för information och sen gå på den tekniska lösningen. Det är ett generalfel, ser det väldigt ofta, gå inte den fällan. Så lös inte era problem med IT, ta tag i processen, organisationen. Och låt IT stödja det behovet man har. Inte tvärtom. Så. Det här pusslet då. Som vi ska lägga. Ja. Vi har ju då. En helt ny. Generation med. Liksom produkter som den här. Det här är ju Cybertruck från Tesla. Som ser ut som någonting från Back. Tillbaka till framtiden. Vi har
Apple som börjar man kan betala med sin iPhone. Och vi har Amazon som börjar konkurrera med bilverkstäder genom att sälja bildelar. Vad som sker här är ju att branscher som då har information som sin grundbas växer in i andra branscher. På samma sätt som Adlibris till exempel startar fysiska bokaffärer för att då egentligen dra undan mattan på det sista argumentet som de traditionella bokhandlarna hade. Adlibris säger att ja, men vi har våra populäraste titlar kan du få idag om du går och hämtar dem i affären, annars så har vi hela vårt andra utbud här. Och då försvinner plötsligt argumentet till varför ska jag handla på en traditionell bokhandel istället för en internetbokhandel. Så snegla lagom mycket på era nuvarande konkurrenter. Är du en bokhandel så kanske inte bokhandeln på andra sidan gatan som kommer att göra att du till slut är tvungen att stänga lådan. Utan det kan vara andra aktörer som rör sig in i den marknaden. För vad vi ser är att det sker en förflyttning över hela världen, hela marknaden, alla industrier där biltillverkarna börjar röra sig in i att sälja IT-tjänster som en tillägg till sina produkter. Medan det kommer ett IT-företag och börjar tillverka bilar. Och en bokhandel säljer datacentertjänster. Så att det är en rörelse där. Så att bevaka inte bara era traditionella konkurrenter utan ha det här i åtanke. Då kommer vi till myntets baksida då. Det här är en metikal. Jag tror att det är Mozambiks valuta. Men myntets baksida i alla fall. Det här är National Cyber Security Index. Det är alltså en sammanställning över alla världens länder och hur man lägger till IT-säkerhet. Och det intressanta här är att man har då en kolumn, den blåa här, där man säger att så här bra är man på IT-säkerhet. Och sen så har man den vita kolumnen som heter Digital Development som säger hur digitaliserade är vi. Och här är ju den stora läxan. Att skillnaden mellan hur digitaliserad man är och hur bra man är på IT-säkerhet eller informationssäkerhet, där är Sverige sämst. Vi är jättedigitaliserade och väldigt blåögda. Så vi har en väldigt stor upphämtning att göra i Sverige för att så att säga informationssäkerhetstänkandet ska komma i kapp vårt digitaliserings för liksom blågda digitalisering och glädje. Och istället för att då, som Sverige har gjort, bygga upp en stor skuld på säkerhetsfronten som blir svår och dyr och besvärlig att beta av, se till att tänka informationssäkerhet från start och digitalisera med kvalitet. För att det är inte roligt om det händer någonting. Det kan till och med förstöra företagets rykte, hela förutsättningen för ens existens. Men det blir om inte annat väldigt dyrt att ta i kamp. Och onödigt. Så. Nu har jag gett er 7 stycken små pusselbitar att börja nysta i. Kan man ge er egen organisation. Hur ska vi börja då? Ja. Ta reda på vart är ni. Och gör det ärligt och öppenhjärtligt. Inte vart vill vi vara eller vi är ledande inom valfri tårtbit. Utan vart är vi på riktigt inom de här områdena. Och sen då, vad är det vi ska? Vad har vi för målsättningar? Tänk den överordnade bilden. Vart är det vi vill? Och sen, hur tar vi oss dit? Och hur tar vi oss dit och får med alla de här områdena på ett strukturerat sätt utan att tappa bollen, göra någonting konstigt eller låta våra traditionella arbetssätt eller
organisationsstrukturer lägga krokben för det som är rimligt, förnuftigt, men möjligtvis lite krävande att ta sig igenom. Två. Jag kallar det här elefanten i styrelserummet. Och illustrerar ju det med då att de här frågorna står där i rummet när man diskuterar organisationens strategi, överordnade målsättningar. Men man kanske inte vågar prata om dem. Så, ta med er hem. Fundera på hur ser era elefanter ut? Är de stora? Är de små? Vilken färg har de? Och ni får naturligtvis gärna höra av er till mig om ni har frågor. Om ni vill prata mer om det här. Eller om ni tror att vi på PVC kan hjälpa er. Stort tack för att ni lyssnade. Hoppas vi ses i verkligheten. Tack och hej.